Hej och välkomna till Minecraft. Det här är del 2. Och mina planer för idag är att vi ska skaffa lite mat. Så vi inte svälter. Kanske man ska göra så här först. Kan vi odla? Med kyckling, ja. Lite tillfällig mat, det blir bra. Man borde kunna äta får också, tycker jag. Skulle vi kunna ha mycket mat. Nej, det blir för del 3, ska jag. Okej, del 3, då går vi ner där. Nu ska vi förbereda för att få ner det här. Jättekul att titta på det här säkert, men... Jag får gå ungefär ändå. Så nu får ni helt stå ut med. Men del 3 så går vi ner där i. Och lite kul. Kanske hitta någon diamant eller två. Tur att det går fort att ta sönder gräs. Det vore väldigt jobbigt om det inte gick direkt. Bara kolla, nej. Så. Det är lugnt, det är dag fortfarande. Finns det fler kycklingar eller kor, kanske? Vi kanske går in här uppe. Där uppe. En liten stund, oj då. Okej, nu är jag färdig med det. Ja. All grottutforskning för idag. Det var jättelänge. Bara ett hål i berget. Ja. Ta det kolet. Kol behöver vi. Vi har inte mycket kol. Ja. Sätter en fackla nere. Så. Ja, vi har. Okej, jag pausar ljudet där. Vad synd. Missa någon minut.
Men ja. Sånt händer. Döda två grisar var det som hände, egentligen. Tog ros... Oj! Okej. Okay. Ja då. Ja. Okay, jag tror någonting blev fel här. Jo. Ja, så där. Vargar, ja. Absolut. Badstrand. Nej, nu går vi tillbaka. Snart slut på mat också, det är inget bra. Har vi någon? Jag tar. Blev det mörkt också. Det är kul. Ja. Låt oss springa tillbaka. För nu blev det mörkt. Så. Vad är det här nere? Ja, lava. Jag vet inte riktigt vad jag ska prata om. Okej, vi tar den här. Död. Oj då. Gå inte med bete. Ja, oj. Shit. Spring, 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 spring. Ja. Dog nästan där. Jag såg inte den andra. Låt oss... Varför har jag två stycken? Låt oss göra ett järnsvärd. Haha. Ja. Ska de få. Axeln och nacken nu. Mysigt. Mm.
inget mer att smälta. Shit, jag behöver äta. Ja, låt oss smälta det här. Vi behöver äta innan vi går ut, vi behöver hela lite. Men då nu. Japp, nu dog vi. Ta alla grejer. Hade det varit hardcore, då hade det varit en väldigt kort serie där. Två avsnitt. Sådär. Ska vi se. Organisera lite grann bara. Så. Lite blå. Ja, det är rosor också. Bort och då. Säng den här nere. Typiskt. Vända med. Och de ska vi döda. Lille vännen, vad gör du? Och då kom vi där. Wow. Var är de? Wow. Kyckling. Det är han. Det är han, den fegisen. Det här är inte bra. Jag har en lös enderman som vill döda mig. Finns bättre situationer än det. Mer mat. Jag vill inte träffa en kista, herregud. Okej, där är han. Jag tror att vi avslutar här. Tack för att ni har tittat. Det var avsnitt 2. Nästa gång. Del 3, då går vi ner där. Utforskande grottan. Kan bli kul. Okej. Tack för att ni tittade. Ja, Bruce.